alltså i påskas, när det var så här påskgodis och sånt där, då fick jag den här. En typ godisring. Och alltså jag har inte öppnat den, utan jag tänkte att vi ska öppna den nu och testa det och ha en godisring. Så ja, timelapse på när vi öppnar den här. Låt mig bara hämta en sax. Eller har vi bara fått på den där. Och här har vi den. Hej, skulle man bara så här. Sätt vi på den. Halleluja. Alltså det är värsta så här drippen liksom. Woo! Och nu ska vi... Sanningsmoment. Nu ska vi testa den här. 1, 2, 3. Smakar jäkligt sött. Åh, vad sött du smakar. Men det är gott. För jag gillar ju sött, så den är god. Den är riktigt god. Ska jag gå runt så här? Jag tar idag. Ja, så här. Jag är hungrig. Det var mitt största livsproblem. Avklarat. Eller ja, nu är jag inte hungrig hela tiden. Utan nu har jag den här som... kommer räcka i 2 timmar. Ja, det var för den här videon. Hej då. Här är en till video. Kolla på den. Hej då. Ja, jag tror jag sträckte benet där alltså.